Der går hund. Der går hund. Ai, ai, ai. Han tappar ölen. Det
Jo, fint. Fint stil. Den jävla stenen, de har inte fått bort den. Tar du den varje år eller? Denna sida ner. Hej! Matti, din dojo är min öl! Varför du stannar? Nej, jag stannar här! Var ni med, grabbarna? Ja, kom igen, mamma! Vi måste rädda honom! Öl, skor och vatten. Vad jävla massa öl. Jag tänkte hålla på en stund eller? Något gemensamt för alla som ramlar är att... Är det rullar ut? Ja. Jag vill att ramla. Oh, det här kommer ut. Det är svårt att vara det. Det hjälper, det tror jag.